Hej och välkomna till ännu en vlogg. Nej, nu. Hejdå. Jag tror att jag ska baka någonting. För Sebbe ville det. Men jag vet inte vad jag ska baka. Jag är inte så bra på att baka, så jag vet inte varför det önskas. Har vi någon kokbok med recept på kakor? Vad har vi kokbok? Här. Eller kakor är det enda, eller det är bara mat. Det skulle kunna vara i den då, faktiskt. Baklava. Men det är inte bra. Det är skitgott. Är det svårt att göra? Ja. Mold, kardemumma, apelsinblom eller rosenvatten. Ja, det kanske är lite jobbigt. Nej, vi bakar. Det är kärleksmums, det är gott. Smör, ägg, strösocker, vetemjöl, kakao, bakpulver, vaniljsocker, mjölk, kokosringar till garnering. Fast vi har inte. Strössel. Men vi har strössel. Det är goda. Du kan göra det. Vi har kokosringar, men jag gillar inte det. Nej, men fuck det. Men ska vi göra kärleksmums? Jag gör det. Ja. Sebastian har ställt fram allting vi behöver. Och vi ska halvera receptet. För annars har vi inte tillräckligt med ingredienser. Vad gör man först då? Sätt ugnen på 200 grader. Gör det. Klä en långpanna med bakplåtspapper. Men skitsamma. Smält smöret och låt det svalna. Det kan ju du göra. Hela ägget va? Nej, halva. Ja, men om det bara är ägget. Ja, hela. Close your eyes, get some rest, I'm by your side, lay your head on my chest, I know you've had a really bad day. Gott lukta. Ja, det luktar jättegott. Klar? Ja, ska den bara svalna. Och sen ska vi lägga på glasyr. Kanske. Ja. Det var ju onödigt att vi började bråka. Det var ju du som började bråka. Nej, ja, jag tyckte det var du som ville. Du kan tänka på vad du sa där innan faktiskt. Vad sa jag? Att du tyckte om mig jättemycket. Ja. Att du var snäll. Ja. Så du kan tänka på det istället för att skrika på mig. Mm. Och säga att jag är dålig. Jag har inte sagt att du... Det vi sa du i princip. Nej. De sätter lite musik över här tror jag. Nej. En liten tillmån. En liten sidor där borta. Alltså lite mycket. Ja, nu behöver vi inte ha något sånt här. Det räcker nu. Vi skippar den här. Okay. Vi skippar den här för att Tova röstar på strösset som var sista gången du ser strösset i sitt liv. Vad tycker du mest kocken? Jag är inte så mycket glasyr på de här yttersta. Ja. Var det mycket bättre än sist? Ja. Jag ska snart iväg. För jag ska till till barnmorskan idag. Jag satte ju in en spiral för ett tag sedan. Jag vet inte hur länge sedan det var. Och jag har typ ont konstant. Och blöder konstant. Så det känns som någonting är fel. Så jag bokar en tid också. Får vi se vad de säger. För det är inte jättekul att ha liksom konstant ont. Och det är inte så här att jag har ont. Först var det liksom att jag hade ont som att det var mensvärk. Men det har jag inte längre. Utan nu känns det som att någon typ kör upp en kniv. Och liksom det gör så här. Det kommer liksom typ så här en gång om dagen. Ibland mer. Att det liksom bara liksom krampar till. Och när det händer så blir det liksom... Jag liksom bara får stanna upp och bara... försöka inte dö. Jag har sökt lite jobb. Igår och i förrgår. Så jag har sökt lite sommarjobb och så här. Och jag har fått svar från det ena. Och gått vidare i processen. Och ska göra typ en videointervju. Så det måste jag fixa denna veckan också. Lite bita där. Man kan inte bita allt man ser. Hon är så söt. Nu blir det väldigt svårt för mig att skriva där i boken. Det var ett väldigt snabbt besök. För att det var nämligen inte idag jag skulle dit. Jag hade kollat fel på tiden. Utan det var den 22, typ onsdag. Kolla. Gott, gott. Jag ska klippa Sebbe. Jag vill fråga mig med mina barn. Ja, hur är det med dina barn?
Jo. Den ena jäveln är till hår och... Den andra vet inte ens vad den är. Mm-hmm. Hur är det med dig och med din familj? Jo, det är bra. Min sambo har varit jävligt jobbig på sistone bara. Jaså, varför det? Han bara sitter i sin dator. I datorn? Vid. Mm. Ja. Hjälper inte till hemma. Och... Nej. Vi har precis fått ett barn. Jaså? Ja. Och... Ja, det är ju jag som får ta rättsmedlen. Det känns inte så bra. Nej. Varför bestämde du dig att skaffa barn med den här jävlarna? Det känns ju... Det är lite kontra. Men du verkar ju vara en ganska trevlig man. Ja. Har du en tjej? Ja. Jag har inte jävla psyksjuk. Ja. Hon bara går och skrik på mig och skriker till att skrika på henne. Ja. Senast jag faktiskt. Jaså? Sen har hon en fråga. Och så förklarade jag vad jag trodde. Hur då situationen. Och då blev hon arg. Sa att jag skrek en massa och gick sig med. Sen vill hon inte prata med mig i 20 minuter. Fast då tror jag nog ändå det var du som gjorde något fel. Jaså, du antar att det är mannen som gör fel? Ja, men nej, alltså jag kan inte tro något annat. Nej, det är klart. Det är en kvinna som skulle aldrig kunna göra fel. Nej. Nej, det var dumt att hitta mig. Det var män som gör fel. Nu är det faktiskt min tur att fixa håret. Det jag använder på mitt hår. Den här från Bella. Colorfresh, det är en toning. I färgen 6/34. Så lite kvar i denna från förra gången och så ska vi där igen. Så mycket denna gången jämfört med förra. Jag läste på beskrivningen nu och Jarmar skulle ha tvättat håret innan och ha handdukstorkat hår. Det var väldigt dumt. Men jag ska låta detta vara i 20 minuter i alla fall, så får vi se om det blir någonting ändå. Nu har jag förnat håret lite, så det ser helt galet ut. Alltså denna gör ändå ganska mycket med håret. På, alltså det är egentligen bara en sån här uppfriskare. Färgen. Men liksom min utväxt blir också en annan färg, så det är nice. Lite annorlunda färg, jag har inte sett det i den innan.
Men det är ju samma som vi gjorde innan. Men den är väldigt rödaktig nu. Men det är faktiskt allt roligt som händer idag. Och jag hoppas att ni har tyckt om att följa med idag i dagens vlogg. Så hoppas jag att vi ses en annan dag. Glöm inte att prenumerera. Hej då.